Då filmar vi lite marklyft igen. Social media man, så missade ni ett praktlyft förut på 60 när jag skulle försöka filma alltihopa och pausa istället, men skit i det. Den här sista här, det blir en grindjävel, man. Det är 5 veckor sedan jag körde mark sist. Här blir en etta på 2,20 idag som tyngst. Jättelätt.